bakom verket här på väggen som är gjort av den schweiziska konstnären Sylve Fleury. Hon intresserar sig för masskultur och deras yttringar i samhället. Hon intresserar sig för konsumtion och kritiserar även detta. Det här är ett neonverk som heter Untitled O och det är från 2008. Och det är säkert fler som känner igen bokstaven. Det är alltså varumärket Lancôme, det franska kosmetikamärket. Det är O-et i det ordet. Sylve Fleury använder sig av många olika medier. Men den gemensamma nämnaren är just varumärken, lyxkonsumtion och så vidare. Hon har bland annat gjort skulpturer av skor, handväskor. Men som sagt, det här är ett neonverk som vi har med i den här utställningen. Ska vi se.